Hej, hej alla glada herre. Här är det tre gubbar som vi gjorde lumpen i lag 74-75 på Jägarskolan i Kiruna. Sen har vi väl umgåtts lite grann genom livet här på olika äventyr. Och nu har vi bestämt att vi ska göra en skoterresa upp till Treriksröset och tillbaks. Och vi ska ta god tid på oss och vi har mycket god mat med. Så att det ska väl funka. Vi får bara hoppas att vi får ett superväder. Det är ju viktigt att vi får bra väder om vi ska ha en trevlig tripp. Ja, jag kommer från Mölnbacka i Värmland. Heter Jan. Så att det är jag som åker först. Jaså? Eller sist. Ja, exakt. Vi får se vad det blir. Ja. Du kör ju skid, jag föreslår att du kör först. Så att vi ser när du strejkar. Okej. Okay. Ja. Det kan vara bra. Och Färton, du... Ja, vi har två stycken Skido Expedition och en Lynx Commander. Så det är väl ganska jämbördigt där skulle jag tro. Vad har vi med mer? Rullator? Ja, spatserkäpp. Medicinburken. Medicinburken, spatserkäppen. Ja. Det är sånt som ingen tänker på att ta med. Exakt. Ja. Vi ses imorgon. Ses imorgon.